rektor, mina damer och herrar. Precis som Henrik var inne på inledningsvis har det skett otroligt stora förändringar inom ramen för den svenska viltförvaltningen. Vi har fått väldigt många fler djur och vi ska då också kunna hantera det här på olika sätt. Och dessutom, förutom att det har skett de här ekologiska, alltså miljöförändringar, så har det också skett ganska stora förändringar i samhället om hur vi ser på både djur och natur. Som rektor var inne på inledningsvis, synsättet kring hur vi hanterar olika avvägningar. Och därför finns det anledning att fundera då, hur har vi i Sverige hanterat konflikter i relation till stora rovdjur? Sköter vi det via dialog? Eller är det så att vi mer och mer går över till domstol när vi hanterar eller försöker hantera det här? Och de här förändringarna som vi har sett under de senaste 20 åren, eller kanske lite till, de tog sin början egentligen redan 1972 när vi hade vårt stora miljötoppmöte i Stockholm. Det första stora miljötoppmötet. Men det var först i och med Rio när man fattade beslut om att upprätta det vi kallar för Agenda 21. Som man slog fast att miljöfrågor bör hanteras så nära de berörda som möjligt. Och det här det har preciserats på olika sätt, till exempel i konventionen om biologisk mångfald som också antogs i Rio 1992. Där det framgår av Malawi-principerna då, som ska hjälpa till att implementera konventionen om biologisk mångfald. Att förvaltningen bör vara decentraliserad till den lägsta tillämpbara nivån och, som Steve har varit inne på, engagera alla för att kunna balansera lokala och allmänna intressen. Alldeles nyligen så har FN också tillsammans med en rad olika länder antagit det som vi kallar för hållbarhetsmålen. Och som ni ser där på mål nummer 17 längst ner så ska vi också jobba med olika typer av partnerskap för att lösa konflikter, för att nå ett mer hållbart samhälle. Och slutligen så har vi också en konvention som Sverige ratificerade 2005 som heter Århuskonventionen, som ger oss människor rätt att få tillgång till information i miljösammanhang. Vi får också rätt att delta i beslutsprocesser, men också rätt till rättslig prövning. Så det finns en oerhört stark normativ utgångspunkt här, att miljöfrågor kräver att vi människor på olika sätt engagerar oss och deltar och också har rätt att delta i hur beslut fattas. Och det intressanta för oss då, som forskar kring de här frågorna, det är ju förstås att fundera då kring hur hanterar vi det här i Sverige? Och hur har vi försökt att implementera det här i relation då till frågor som vi vet rör upp många känslor, som till exempel de stora rovdjuren. Och det här det är då en text som Miljödepartementet gav ut 2009 som handlar just om behovet av att decentralisera viltförvaltningen. Och här framgår det då att vägen till bättre samexistens, det handlar om att vi bör börja i besluten om förvaltningen. Vi ska regionalisera ansvaret. Vi ska ha ett lokalt inflytande för att på så sätt skapa förutsättningar för samexistens. Vi ska också se till att förvaltningen i högre grad än hittills fattas närmare de människor som lever i närheten av rovdjuren. Så det här är då ett sätt från regeringens sida att försöka omsätta de här konventionerna och internationella avtalen som Sverige har ingått i praktisk politik. Och hur ser det då ut i praktiken i detta? Ja, ett viktigt organ som vi har inrättat för att hantera de här konflikterna är viltförvaltningsdelegationer. Och det finns en delegation vid varje länsstyrelse som är sammansatt av politiker som är indirekt valda från landstinget, 5 stycken. Och sen så ser ni så här är då en lista på olika aktörer som anses på olika sätt berörda av rovdjursfrågan. Allt ifrån polisen som förstås har både trafik men också illegala frågor på sitt bord. Jakt och viltvård, naturvård, friluftsliv, jordbruk, näringsliv och turism, skogsbruk. I de fall där det finns rennäring så är också representanter för rennäringen och sametinget representerade. Samma sak vad gäller yrkesfiske och fäbodbruk.
Så här har man då identifierat ett antal olika aktörer som är berörda och som då är inbjudna till att sitta med i de här delegationerna och bidra till att fatta övergripande beslut när det gäller förvaltningen av rovdjuren. Jag ska säga det också att de här har ju också att hantera klövviltförvaltning, så att det är inte bara rovdjuren. De hanterar också säl och fåglar som vi var inne på här tidigare. Så de har många frågor på sitt bord. Men rovdjursfrågorna är en av de svåra och komplicerade frågorna att hantera, eftersom de är förknippade med så starka känslor och starka konflikter. Vi har ju då på olika sätt följt det här under ganska många år. Det är också flera olika forskargrupper som har varit involverade i och tittat och försökt att utvärdera hur det här arbetet fungerar. Och som ni förstår så är det ju inte bara att putta ihop människor och hoppas att de löser saker och ting av sig själva, utan det måste också finnas vissa grundförutsättningar. Och forskningen pekar då på åtminstone 5 grundförutsättningar som är oerhört centrala för att man ska få det här att fungera. Och för det första så måste man förstås veta varför man är där. Man måste ha ett tydligt mandat. Man måste veta vad det är man är satt att göra i det här organet. Sen är det förstås också så att man måste, att alla som är berörda är representerade, precis som jag varit inne på. Men det är också väldigt viktigt att man upplever att den process som man är en del av är rättvis och transparent, så att man känner att man faktiskt har möjlighet att föra fram sina åsikter, att man känner en trygghet i det och att man inte blir konstant överkörd eller att man känner en oro eller rädsla över att föra fram sina synpunkter eller att konflikterna är så hårda att man av den anledningen undviker att ta upp de frågor som man upplever som angelägna. Man måste också förstå processen. Alltså att den är transparent och öppen, som gör att man förstår varför man är där och hur man kan hantera processen. När och var man lyfter upp olika frågor. Precis som Steve var inne på också, så handlar det också om ledarskap. Och här handlar det inte bara om att till exempel myndigheten, i det här fallet Länsstyrelsen då, ska ha ett tydligt ledarskap. Utan det handlar också om att de som faktiskt är med i processen är beredd att dela det här ledarskapet. För det är bara genom att äga processen, att känna sig delaktig i processen, som man också är beredd att ta ansvar för den. Och det här hänger också ihop med själva lärandet, som ju också är en oerhört viktig del av det här. Att man är så kallad adaptiv. Ni har hört det ordet flera gånger idag. Att man får till stånd en adaptiv process. Därför att naturen är dynamisk och därför så måste vi också ha en process som kan följa naturen och som på olika sätt kan hantera den. Och även hantera dynamiken och förändringarna. Får man till de här 5 olika punkterna i själva processen, så kan man också få till ökad tillit mellan aktörerna. Man kan hantera konflikterna, kanske inte lösa dem, men hantera dem. Och man kan också nå ökad grad av legitimitet. Vad säger då intressenterna om de här processerna? Ja, dessvärre så är de ju inte odelat positiva. Så om ni ser den här övre artikeln här, så är det ett inlägg från Naturskyddsföreningen tillsammans med Rovdjursföreningen och Sveriges ornitologiska förening, som tycker att de här viltförvaltningsdelegationerna, de fungerar helt enkelt inte och kräver att regeringen agerar. Man har till och med hoppat av i vissa fall de här processerna och på så sätt då frånsagt sig möjligheten att delta, eller man vill inte vara en del av det här helt enkelt. Som ni ser här så har de också fått mothugg. Jag ska säga det också, att en kritik mot viltförvaltningsdelegationerna är att man uppfattar att representationen är snedvriden. Att man uppfattar att man alltid hamnar i minoritet. Men också att processerna inte fungerar. Och att man därigenom då inte upplever att man blir lyssnad till och tagen på allvar.
Här ser vi då ett motargument. Det här är från ett blogginlägg från Jägarförbundet som menar på att de här argumenten som förs fram i den här artikeln är tramsiga. Och att de inte helt enkelt är giltiga eftersom man tycker sig se att det här handlar om ett maktspel. Och där man också då ifrågasätter, är det så att eller egentligen synen på representation och hur man ska förhålla sig till det. Så här finns det en ganska stark konflikt mellan olika aktörer om synen på både själva processen i sig men också på hur representationen ser ut i de här organen, alltså delade meningar. Hur ser det då ut när vi tittar på det utifrån forskningen? Och dessvärre så kan inte vi heller vara odelat positiva till utvecklingen. Och nu ska jag säga det att det här förstås, att det finns variationer. Och det vi har gjort är ju att vi har intervjuat och sen har vi också samlat då forskning från flera olika forskargrupper som har tittat på hur det här fungerar utifrån olika perspektiv. Men någonting som blir väldigt uppenbart i våra intervjuer, det är att de som sitter där fortfarande inte uppfattar att de har ett tydligt mandat. Och det gäller särskilt politikerna. De har ingen aning om varför de sitter där. Och det är också en uppfattning som intresseorganisationerna också för fram. Och pekar på att vad gör de där? Vad har de för mandat? Tanken är ju att de på något sätt ska företräda allmänheten. Men i många fall så upplever man att de är väldigt oklara med varför de sitter där. Och dessutom då, och på basis av det, inte bidrar till att hjälpa upp den här processen som man faktiskt hade kunnat göra. Och dessutom så uppfattar man också att det saknas den här länken mellan länen och den nationella nivån, alltså riksdagen. Vi kan säga det att här finns det en viss skillnad. Är det riksdagsledamöter som sitter i de här viltförvaltningsdelegationerna så funkar det oftast bättre. Därför att de också har med sig det nationella mandatet in i det här. Men när det är från länshåll så har man uppenbara svårigheter att förstå vad det är för roll man spelar i de här viltförvaltningsdelegationerna. När vi också frågar om representationen så kan man inte komma på att det är några ytterligare grupper som skulle behöva representeras i viltförvaltningsdelegationerna. När vi ställer frågor till allmänheten så ser vi också att allmänheten är fullt på det klara med att det är just de här grupperna som sitter i viltförvaltningsdelegationerna som också bör sitta där. Men däremot så ser vi att de som bor i städerna, de är mer intresserade av att ha naturvårdsorganisationer som företrädare. Medan de som bor på landsbygden, de vill hellre se företrädare från jägarorganisationer, lantbruk, skogsbruk och så vidare. Så att det vi ser är en tydlig skillnad mellan de som företräder ett mer, det vi kallar för ekocentriskt perspektiv, alltså ett mer naturvårdsperspektiv, och de som företräder ett mer antropocentriskt, alltså ett brukande perspektiv i det här. Och här kan vi också ana oss till den här konflikten mellan de som vill bruka naturen och de som vill bevara naturen, förstås. Men egentligen så är det viktiga här, det är att alla är på plats. För det som sen blir problematiskt också, och som våra intervjuer då pekar ut väldigt tydligt, det är just att man inte lyckas med den här processen. Att man, och det som då Steve också var inne på att pratade om, alltså hur man investerar i den här långsiktiga dialogprocessen. Det är där det stora misslyckandet sker. Därför att det man ofta gör då i brist på tid är att man använder majoritetsröstning. Så istället för att ha en dialog och en process där man faktiskt försöker hitta lösningar, så låter man majoriteten styra. Och det är inte alla gånger som man då därigenom lyckas komma fram till kompromisslösningarna. Utan istället så känner många att de blir överkörda. Och inte har fått föra fram sina synpunkter eller få gehör för sina synpunkter.
Så den här rättvisa och transparenta dialogprocessen är någonting som man ofta misslyckas med att hantera i det här. Och just dialogprocesserna, tanken med dem och tanken med de här internationella konventionerna som jag nämnde inledningsvis, är ju just att man ska ha mer av det vi kallar för samtalsdemokrati och mindre av det vi kallar för majoritetsdemokrati. Alltså att vi ska hitta andra former för demokrati än de som vi är vana från i det representativa systemet. Och det här hänger ju då förstås också ihop med bristen på ledarskap, men kanske också bristen på kompetens i just den här kommunikationen mellan olika aktörer och hur man kan samverka. Och det får sen också då konsekvenser för det gemensamma lärandet. Därför att man känner ju inte den här tilliten, man känner inte den här, det här, man får helt enkelt inte gehör för vare sig den kunskapssyn man har eller förutsättningar för att kunna lära gemensamt. Vad är då konsekvenserna av det här? Ja, det vi kan se, och här har vi precis, det här är en utveckling som vi har sett alldeles nyligen och som vi inte alls har hunnit titta så mycket närmare på. Men det är ju att man istället för att jobba med viltförvaltningsdelegationerna, istället för att investera i den här konflikthanteringsprocessen, så väljer man exit. Man väljer att gå en annan väg. Man väljer att vända sig till domstolar för att lösa konflikter. Och det här är en process som man allmänt kallar för juridifiering. Alltså att fler och fler områden där man, lämnar man över till domstolar att hantera. Och det finns på flera områden. Det finns inom skolväsendet. Det är inte bara inom det här området. Men konsekvensen av det här är ju att man lyfter ut frågorna från de som är, alltså från professionerna, från de som är utbildade att hantera rovdjursfrågor till exempel, till juridiken att hantera. Och det här kallas också för scale shopping. Alltså, om man är missnöjd med den nivån man är på, viltförvaltningsdelegationerna, ja, då väljer man en annan skala. Man hoppar upp till exempel till domstolarna. Blir man inte nöjd där, ja, men då går man till nästa nivå och nästa. Och så är risken då att konfliktnivån eskalerar. Nu vet vi ju inte. Det kan ju också vara så att det här är en nödvändig del av det här arbetet med rovdjursfrågor. Det kanske är så att ibland så måste vi helt enkelt putta ut någon fråga som absolut inte går att lösa inom ramen för viltförvaltningsdelegationerna, som vi inte kan kompromissa om och som vi därigenom måste överlämna till en domstol. Vargjaktsfrågan var ju en sån, är möjligen en sån fråga där det verkade helt omöjligt att hitta någon typ av kompromiss och att man därför då puttade ut den till domstolarna att lösa. Och det kan hända att vi därigenom också då löste en del av konflikten och därigenom också kan ägna oss åt andra frågor och fördjupa oss i dem och liksom lugnade ner tillståndet. Eller också så leder det här till motsatsen. Vi vet inte. Det här beslutet är ju väldigt nytt och jakten är ganska nyligen avslutad. Så vi vet inte riktigt vad som händer nästa år till exempel. Är det så att man kommer att överklaga det här då också? Allt beror ju förstås på också hur det ser ut i med vargstammen till exempel. Så att det vi ser nu, utvecklingen här, det är ju att Sverige på olika sätt har försökt att implementera de här internationella konventionerna. Och vi vet att dialogprocesser, när de fungerar, så kan de vara väldigt effektiva i att hantera konflikter. Men det vi ser också, de erfarenheter som vi har från de svenska fallen, är att vi behöver utveckla de här befintliga dialogprocesserna i viltförvaltningsdelegationerna till exempel för att kunna dra större nytta av dem och för att då på ett effektivare sätt kunna hantera dialogprocesser. Men det här kommer att ställa krav på både förvaltningen att man utvecklar sin kunskap om konflikthantering. Men det kommer också ställa mycket större krav på de som är involverade. Och jag tycker att Steve påpekade det vid ett flertal tillfällen. Att det kräver också engagemang och förstås en vilja av de involverade att faktiskt bidra till
att hantera de här konflikterna. Sen så är det också nödvändigt att vi förstås följer de här domstolsprocesserna och ser hur de påverkar konfliktnivån. Om det är så att de kanske kan bidra till att vi hanterar vissa konflikter och på så sätt kan koncentrera oss på annat, eller om det är så att det här riskerar att leda då till en eskalering av konflikterna. Just nu står det lite grann och väger här. Vår förhoppning är att vi ska kunna jobba vidare med de här frågorna under det kommande året när Steve är här i Sverige. Och på så sätt då bidra med ytterligare kunskap kring hur vi hanterar konflikter i viltförvaltningen. Tack.